Hej och hallå hejsan, välkommen till våran brunch 10:30. Vi har inte ätit frukost, kommer inte äta lunch, utan nu äter vi brunch. Och idag har jag med min lille man. Han har fått sina 610 prenumeranter, till och med 11. Så nu är han med på mukbangs. Så idag ska vi, och jag tänkte som att vi har fått förfrågan om att äta brunch tillsammans, eller hur? Åh, men gud, det finns något med röst. Ja. Och vad heter det? Då tänkte vi, då gör vi en brunch tillsammans. Har vi alltså nudlar, vegetariska nudlar, grillad korv, ägg och toast som Christian har gjort. Och då är det ost och lök i. Så, det är bara att hugga in. Och de här är lite hot i de här, men inte för min del, det är gott. Och sen har jag en stor kopp te. Kolla, den här har jag fått av killarna för ett eller två år sedan. En 7 deciliter kopp. Som man säger. Mm. Oj. Krille. Skulle vi kunna få en liten skål med ketchup? Så man kan doppa kerven i lite. Gud, alltså. Brukar ha en lite tallrik under, men nu skiter vi i det. David säger det. Varför drar du alltid ut tungan, mamma, när du äter? Men jag gör det faktiskt. Jag kom på mig själv precis. Ja. Ja, men det är sant. Så här. Liksom. Och jag älskar såna här fruktten. Men det här är faktiskt Lipton. Vanligt te. Det är också gott. Jag tror att det räcker. Lite ketchup man kan ha till kurven och dippa lite grann. Åh, vad varmt. Hallå? Är du trött eller? Men prata lite då. Jag har också trött, jag var fan nyss jag med. Vi sov länge då. Hur känns det att vara tillbaka då, David? Vad ska kännas? Du har inte varit med på länge. Nej, det har jag inte. Och du, vi har ju fått ifrån att du vill göra brunch, eller göra mukbang med mig, eller hur? Så då tänkte vi att vi skulle ta brunchen som den första. Det är inte bara jag. Det är kul så här. Du. Sa så här, men varför kan inte du vara med på min muppe? Jag har inte nått tillräckligt med mikronanter så. Och det, ja precis. Och den här, men orka. Ja, men det handlade ju bara om några prenumeranter till, liksom. Du behövde 9 prenumeranter till. Ja, men men nu är du här. Och då sa jag så här, men jag kan inte bara avbryta mitt mål bara så där. Nej, det är sant. Det är sant. Och nu hans nästa mål är 810 prenumeranter. Men nu dumpar du inte mig bara för det. Nej. Nu har du fan varit borta länge. Det räcker. Jag bara, nu räcker. Så, so I'm back. Ja, you back. Som Arnold Schwarzenegger sa, I'll be back.
Och här idag är det väldigt grått väder och regnar. Och jag är så glad för det har varit så kvavt och äckligt, om jag får säga ordet så. Men nu är det faktiskt svalt och skönt. Det här regnet behövdes verkligen, för det har regnat hela natten tror jag, eller Christian? Jag tror att det har regnat hela natten, va? Och jag har ju mitt fönster öppet i rummet där liksom det kommer in luft, men då har jag satt så här nät framför för att det kom in djur. Och jag låg bara med lakan. Och jag frös, kände jag, eftersom att det är på kvällen. Och vad heter det, det blåste lite så att det blev kallt. Jag slängde över liksom täcket, varma täcket också. Jag låg på den också. Men du och Andreas är ganska varma som personer. I och för sig, det är jag med. Ni blir, ja, ni är varmblodiga, så måste ni vara, eftersom att ni blir så varma. Vadå om ni blir så varma? Ja, svettas då. Vad fan nu vill jag komma till? Jag blir varm så här. Men ändå så går det som det vore vinter. Liksom. Nej, kolla nej, nu bara. Det är inte, jag är inte varm nu. Nej. Jag tycker aldrig det är varmt. Oftast. Mycket. Men. Mm. Om jag går ut i kylan och kommer in typ lika snabbt som blir jag varm. Ja, men så är det ju. Men det är så för alla. Det var gött det här. Himmel, baby! Så till min katt. Ja. Oj. Men kolla det här med mig. Men. Kolla. Hungrig var jag. Måste du äta? Det här är bara en. Jag har bara ätit en. Halv. Det här är min halva. Jag har lagt den här hela tiden. Jaha, jag tror det. Jag bara. Du gör så jävla. Nej. Jag har bara. Efter en. Inte ens en egentligen. Jag tror du fan åt. Det här är den andra. Nej. Det är den första fortfarande. Jag har inte ätit upp den bara. Och det står ju på den här muggen. Den här köpte jag i Västerås förresten när vi bodde i Eskilstuna. Så står det, Mommy, I love you to the moon and back again. Oh, mina älskade unga. Vatten, jag menar te till sådana. Det här är min andra. Ja, du. Men du är kille och du moffar mer än mig. Jag moffar annat. Wow. Gött. Jag muppade med syran igår. Och vi berättade att vi ska på semester nästa år. Vad känner du för det då? Vad tycker du? Ja. Vad tycker du? Bra. Mm. Roligt. När jag ska blogga sönder. Och så kommer hon finnas här, så jag ska också blogga. Ja, men jag ska blogga.
Men jag kanske inte vloggar samma grej som dig. Jag kommer vlogga allt. Himmel och jord. Himmel och jord. Och vi ska åka igenom fem olika länder. För vi ska bila. Vet du vad bila? För det blir vila. Det blir vila om du åker i en bil. Nej, om du bilar så åker. Ska du ha folk? Nej. Jo, jag har en natt hem. Kan du... så är det varmt. Jag kommer ihåg förra gången när vi gjorde brunch, tror jag. Det var mycket, mycket mindre. Men det var länge sedan vi gjorde en brunch. Då var det hamburgare, apple pie. Ja, det finns olika varianter av brunch. Nu blir det toast och ägg. Ja, vi hade... Vad var det? Cheeseburger, va? Från McDonald's. Och så hade vi såna här potatisgrejer också. Och de... Som Christian till gång. Och de kan ta... Ja, okej. Okay. Banan, melon och kiwi och citron. Ja, du har fått den där på hjärnan, tror jag. Vad sa du? Banan, melon, kiwi och citron. Ja. Är det så? Då ska du nog gå in i fan i låten. Nej, vi ska inte gå in i låten, för då får jag väl en gul markering. Jag har ingen lust att... Inte nu pratar jag. Nu ska jag ta mina andra. Banan, melon, kiwi och citron. Den här låten har fått in i mitt huvud. Jag kom till. Jag gör något. Vad fan, jag glömde sockret. Oj, vad du har det här. Är det socker? Ja. Jäklar. Vet ni vad jag måste göra? Vad måste du göra? När jag vloggar. Nej. Jag ska säga ett land. Ska vi till. Ja, vi kommer ju åka den sträckan som är närmast. Men vi kommer ju åka igenom några länder. Och så ska vi stanna där också några dagar. Ibland. Ja, precis. Men... första det vi åker igenom, det är Danmark. Men jag vill säga det. Ja. Och så vi ska åka till Paris. Ja. Fan, vad jag längtar. Vad jag längtar till Paris. Vi åker igenom Danmark. Tyskland, Portugal tror jag det var. Eller vad det nu var. Nej. Ja. Det var något där, men jag kommer inte ihåg. Ja, fortsätt. Och sen var det Frankrike och sen Spanien. Oh my god. Egentligen skulle vi bara till Spanien. Spanjor. Ja, men om vi bilar så åker man igenom andra länder. Det är kul, ja. Ja. Och jag längtar till det. Då ska vi liksom stanna där, göra äta och såna grejer och sen... Ja, vet ni vad jag tänkte? Köpa en souvenir för varje land. Ja, vet ni vad jag tänkte? Och kolla lite innan man drar vidare. Vet ni vad jag tänkte? Jag tänkte åka upp till åka upp i Elfetorn. Ja, det kostade nästan 800 spänn att åka upp dit. Ja. Fy fan! Nej, jag vägrar. Jag kommer bli som en spaghetti i benen och jag kommer få svindel och dö. För det är tydligen 300 meter högt. Dit vill jag. Men du är inte hyggrädd. Men... mamma, snälla. Det är fett med content, så fan. Jag tror på järn för tomme. Alltså, jag kommer att bli svag som en jävla nudel. Alltså, jag vet inte vad det är för fel, men efter jag fick er barn så vad heter det? Alltså, det är rädslan för allt. Jag vet inte om det är en sån här mamma-instinkt-grej för att man är... ja, jag vet inte. Det är sjukt, jag. Men tänk, vad content det skulle bli. Ja, det skulle det. Men då skulle man ju filma hela vägen upp också. Jag skulle stå så här. Åka upp på Elfetornet. Jag vet inte om jag vågar. Men alltså, när man är utomlands, då måste man passa på att göra grejer så fast man är rädd.
Okej. Okay. Jag kommer ju att tro att hela jävla tornet kommer att ramla. Men vi sa hoppat därifrån om det. Ja, jag tror inte att det kan sälja från Gröna Lund för fan utan att jag höll på utan att jag bara böla. Men kom igen. Jag tvingar inte om du inte vill. Nej, det kommer du inte. Men jag tycker, fast man är rädd, så måste man göra saker fast man är rädd. Så här, jag säger... Okej, okay, kom ihåg att du säger det där till mig nu så att du vet att du ska göra någon annan. Jag kommer ju skita på mig 100%. Jag skiter kommer jag skita på mig. Och får du tänka vad som påser du även på det? För att... Du tror på riktigt... Åh oh shit, jag börjar verkligen... Jag börjar verkligen bli mätt nu alltså. Mm. Vi har till två. Ta den till dig. Den äpp. Det man gör med uppen som inte har lärt att göra. Mm, brunch. Så. Förresten, vilka länder har ni varit i? Min moster skulle filma henne. Mm. Jag skulle fråga henne om hon vill filma upp. Mm. Om hon skulle säga ja, då skulle jag åka upp. Då skulle jag åka upp. Fast jag skulle kunna skita. Då skulle jag... Då skita. Alltså bara tanken... Så blir jag fett rädd. Jag skulle... På riktigt, jag blir fett rädd av bara tanken. Jag är så jävla dramatisk på såna grejer så att jag får köra att nej, nu kommer hela tornet att ramla. Eller den bara rasar ihop eller någonting. Alltså, fy fan. Men usch. Jag vågar inte... Jag kan inte ens åka en karusell som är 50 meter från mark. Nej, det är den kanske, den är mer. Vill ni att hon ska åka upp till elfetornet så skriv massor i kommentarer. Ja, men snälla, det där kan man ta med närma sig där då. Inte nu heller. Fan, det är ett år dit. Nej, om de verkligen vill att du ska åka upp så vill jag att de skriva. Oh, shit, jag är mätt. Oh God. Ja du David. Nej men i alla fall. Och sen där jag har varit när jag var liten. Under mina år fram till idag. Ja men jag. Mina år fram till idag. Så har jag varit i Danmark har jag varit när jag var yngre. För vi hade någon resa dit med skolan. Kommer jag ihåg, sån här skolresa. Mm. Och då, de har ju så här 25-öringar som är hål i mitten. Mm. Har de. Mm. Och jag sparade en sån, jag vet inte vad det är. Men hur som helst. I Danmark har jag varit. Jag har varit i Chile 1994. När då? Va? När då? 1994 säger jag. När då? Jag sa ju det precis, 1994. När mina två äldsta var mindre så åkte vi till Chile. Och då var det 2 månader ish. Och sen har jag varit i Norge. Men det är väl... Och sen Finland kan man säga. För att där har, fast jag har aldrig gått av när man åkt kryssningar. Man har aldrig, jag har aldrig gått av. Vi har bara varit liksom vid hamnen då. Man säger. Nej. Men annars har jag ingenstans. Och nu när vi ska göra den här. Vad heter det? Nu när vi ska göra den här. Vad heter det? Bilresan. Mm. Så gör vi det också för att. Mm.
Jag har flygit i mitt liv. Jag har alltid med mina killar här. Och de får noja och tror att man ska störta av det. Så därför valde vi att bila istället. För jag kommer ihåg själv hur jag mådde när jag skulle sätta mig på ett plan första gången. Alltså på riktigt. Men vet du vad jag sett på Instagram och TikTok? Nej. När han sitter i flygplan och Eddek har åkt av. Ja, precis. Men det är inte så farligt, för det kan han nog hantera, tror jag. Men han, när det kommer till att dö, tycker jag det. Vi kommer dö. Men hur som helst, när jag åkte. Ja. Alltså jag var så nervös, så att jag, alltså jag vart jätteweird i min mage, om man säger. Så första jag gjorde precis när vi skulle gå ombord. Jag bara, måste göra nummer två. Och det vart en rejäl orient då. Fy fan, så jag får äter. Skitsamma, jag har inte sagt ordet för fan. Ja. Och sen går jag tillbaka till kön, jag känner fortfarande att jag inte mår bra. Och är nervös som en idiot. Mm. Går på planet, vi sätter oss och sen helt plötsligt var jag tvungen att gå på toaletten. Men inte... Då vart det. Mm. Fy fan. Jag var så nervös. Jävlar vad nervös jag var. Så jag satt liksom bara... Med en påse. Så jag, nej, jag satt så där hela vägen. Tills vi mellanlandade. Vad fan det nu var. Vad fan, vi mellanlandade någonstans. Det är därför jag... Vi mellanlandade någonstans. För det tar ju 23 timmar att flyga till Chile. Mm. Jag vet inte om det var Grekland eller vad fan det var. Jag kommer inte ihåg, för det var så många här. Alltså jag var som en jävla zombie. Och jag var så jävla rädd att det skulle vara så förbannat varmt i Chile när man kom. Det var varmt, men det var en behaglig varm värme. Det var inget kvavt som här i Sverige. Det var inte kvavt, utan det var en behaglig värme. Precis som du tänker vanlig svensk sommar, du vet. Behaglig värme och inte för varmt. Som det var förr. Men svensk värme dör. Ja, men nu, ja, men det här... Så här hade vi inte när jag var liten. Nej, men här i Sverige är fel håll. Normala temperaturer i Sverige ska vara mellan 15 och 17. En vanlig sommar. Och vi överskrider ju den gränsen för länge sedan. Men så är det när folk skräpar ner. Och förstör natur och grejer, menar du? Och det är jag. Och vet ni? Eller vad vet du? Ja, och ozonskiktet är ju mycket bensin och... avfall på det sättet från bilar. Jag kommer inte säga nu namnet. Men jag säger inte. Fortsätt. Nej. Jag orkar inte med. Alltså nu orkar jag inte mer på det skrivet. Alltså brunch var länge sedan. Vill du se vad jag var med? Men. Är du mätt? Nej. Ät då. Visst är du? Jag skulle börja äta på den där. Nej. Nej, jag vet, men... Du kan inte bara... Här... Dina bröder ska också äta. Jag vet, men... Nu lämnar vi massor till dem för att... Jo, men ta en till sån då. Nej. Jo. Ja, men de får också. Det finns ju här. Ett. Gapa stort. Gapa. Men ta den. Det räcker ju till dem också. Det är inte som att de ska, vad heter det, bli utan mat. De har liksom massor av nudlar. De har tre korvar var om det är så. De har det här. Så det räcker till dem också. Alltså jag orkar verkligen. Ingen mer än så. Ändå stoppar jag i mig. Okay. Det räcker nu. Jag dricker mitt te. Det har vi det. Äter du? Ja. Men gör det då. Alltså jag är så fucking mätt. Nu får jag så här en matkoma. Och ni kollar vad mycket nudlar det är kvar. Alltså det, om du ser, kolla. Om vi gör så här. Nej. Och så lägger vi korvarna här. Kolla här alltså. Fuck vad nudlar. Kolla. Det här är nudlar till ett helvete ju. Ja. Mm.
Men maten, eller brunchen räcker till dina bröder också. Mm. Folk kan inte få in mig igen. Så jag blev ju nästan så här halvsvettig i koma. Man bara... Det var länge sedan då. Men hur som helst. Jag hoppas i alla fall att ni har haft trevligt tillsammans med mig och David på våran brunch. Och att, vad heter det, ni fortsätter prenumerera här nere. Tryck på aviseringsklockan. Och alla länkar går ner här, både till Andreas och David, där ni kan gå in och titta på deras också. Okej. Oj, förlåt. Jag vill bara skriva här. Va? Jag vill bara skriva. Ja. Nytt YouTube-namn. Ja. Det står ju det. Nu vart jag supermätt i alla fall. Fy fan, det här var det. Jag ska säga såhär, det blir nog ingen mer mat idag. Det kommer bara bli något lätt. Ja. Är du mätt nu? Ja. Men i alla fall, glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Glöm inte det. Jag hade inte mitt hjärteglas med mig nu, men det är bara för att jag drack te. För jag vill inte förstöra den. Det är glas. Ja, precis. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Kärlek övervinner allt. Glöm inte bort att jag älskar er. Så ses vi i nästa video med David Gömma. Förhoppningsvis den här lilla ungen. Ha det så bra nu. Vi ses i nästa video. Älskar er. Hej då!